Hej! Idag så tänkte jag att vi skulle grilla lite på den här pärlan. En Tennecker Aurora. En Parilla-grill som Hornbach säljer. De säljer inte bara byggmaterial och trädgårdsattiraljer. Utan även fantastiska grillar. Och Tennecker är ju ett märke som har funnits ett tag. Och de kör ju massor med gasolgrillar och allt det här. Men även nu då släppt den här typen av Parilla-grill där man eldar i eldboxen med ved och sen så låter man det komma ner, bli glödande kol som man rakar över och flyttar över till den här grilldelen då. Så att idag så tänkte jag att vi skulle grilla lite både kött, jag tänkte att vi skulle grilla lite grönsaker och även lite frukt på den här rackaren. Så att häng med! Så där, jag tänkte att vi skulle börja med såsen. Så att den gör vi på grekisk yoghurt, lite gul senap, salt och peppar, lite rosmarin, lite basilika. Och bara kör ihop och sen så kastar vi in det i kylen medan vi håller på med köttet sen då. Så att vi börjar. Då börjar vi med den grekiska yoghurten. Sen kör vi lite gul senap. Kör lite rosmarin. Och så kör vi lite basilika. Då kan du liksom köra nära. Blandar vi ner den. Och lite salt. Och lite peppar. Rör vi runt det här. På med lite lock och sen så kastar vi in det här i kylskåpet. Tänker att vi ska grilla lite citron sen. Så bara delar vi. Och lägger dem på grillen sen och pressa över köttet sen. Ta en av paprikorna här. Dela lite. Där. Kommer vi lägga det här riktigt trevliga tillbehöret. Som är som, liksom, som en grillkorg. Och det gör ju att vi inte behöver lägga grönsakerna direkt på själva glöden. Utan den här kommer ju skydda lite. Så att jag tänker att vi kommer lägga hela den här grillkorgen på glöden. Och sen så kommer det få tillagas. Så det kommer bli kanon. Då är vi klara med vår paprika. Så då tänker jag att vi går över på ananasen som vi ska använda. Och skär av bottendelen på ananasen. Och så kommer vi skära den här rackan och skala av den.
Ananas, den kommer vi pensla med en körsbärschokolag och hänga upp och grilla ovanför grillen. Vi kommer även hänga upp paprikor. De penslar vi inte med körsbärschokolag, utan bara låter vara som de är. Så att vi kastar dem på grillen. Nu är det dags att raka över lite glöd här så att vi får den härliga glöden så vi kan grilla. Det här är ett väldigt smidigt tillbehör som de har, där du både får en pensel och där du kan ha marinaden i. Då tänker jag att vi grillar lite spare ribs för att krydda upp. Och jag tänker att vi kör lite fläskytterfilé när vi ändrar igång. Och så tar vi lite kotlett med svål, benfri. Så grillar vi lite karé när vi samtidigt är igång, va? Och extremt kul grilltång. Perfekt, inte så jäkla stor i greppantaget, utan bara liksom lite lagom så där. Perfekt från Tennecker. Så nu med smidiga grilltillbehöret så kastar vi in paprikan rakt på glöden och låter den tillagas. Ett roligt tillbehör är även den här moppen som vi nu ska använda för att moppa köttet här. Så där, då är vi klara med maten. Lite schysst grillad ananas. Vi har grillad paprika i olika varianter. Vi har lite grillad citron. Vi har den här såsen som vi gjorde på grekisk yoghurt. Vi har spare ribs. Vi har lite fläskytterfilé. Vi har lite karé. Och vi har kotlett med svål. Perfekt på den här Tennecker Aurora-grillen. Så att testa det här.